I klassrum som inte har renoverats sedan 1976 så känns denna väggprydnad säkert igen väldigt väl. Den porträtterar de svenska kungar som har regerat över landet Sverige. Och med denna väggprydnad i åtanke så känns kanske frågan vem var Sveriges första kung lite onödig och omständig. Svaret borde ju bara vara en snabb sökning bort. Men sanningen är den att frågan omgärdas av väldigt många frågetecken. Och det är vad den här lektionen syftar till att undersöka. Att försöka räta ut några av dessa frågetecken. För att kanske till och med kunna besvara frågan. Vem var Sveriges första kung? För att reda ut frågan så behöver vi titta på tre olika aspekter. Vi behöver först och främst titta på vad vi menar med när vi säger kung. Vi behöver alltså exempelvis definiera vad är skillnaden mellan en hövding och en kung. Och vad är skillnaden mellan en kung och en kejsare. Den andra aspekten vi ska titta på är när vi kan tala om att det finns ett land som heter Sverige. Eftersom det är just den första svenska kungen vi är ute efter så är det viktigt att vi gör den här definitionen. Slutligen så behöver vi titta på vilken information det finns som vi kan ta del av. Alltså, vad för källor finns det som berättar om dessa första svenska kungar? Vad betyder då ordet kung? Och var kommer det ifrån? Om vi går till den största auktoriteten som vi har på det svenska språket, den svenska akademin, får vi inga självklara svar. Ordets etymologi är omtvistat. Men vi kan med säkerhet säga att ordet har gamla urgermanska rötter, då ordet är likt i de flesta germanska språken. Men en teori som lyfts fram är att ordet är en avledning av kunr eller kyn, vilket betyder ättling respektive ett. Jag tycker detta är en mycket intressant teori då det hör ihop med en mycket viktig metod för en kung att kunna legitimera sig själv, nämligen genom att hävda släktskap. Ett sätt att göra anspråk på en tron var genom att hävda släktskap till en tidigare regent. Detta kunde göras genom att visa på faktiska blodsband eller genom att gifta sig in i släkten. Det var faktiskt inte ovanligt att man gifte sig med den döda kungens änka. Ett annat släktskap som kunde hävdas var av mer gudomlig typ. Det är nog bekant för många att farao i det gamla Egypten såg som en son eller dotter till gudarna. Den vilda incest som fanns i det egyptiska men också i mycket senare europeiska kungahusen blir kanske med detta i åtanke lättare att förstå. Om blodet av en ätt kunde användas till att ta över makten blir det rätt rimligt att man vill kontrollera vilka som får tillgång till det. Då är arvssjukdomar som klumpfötter och habsburgska hakor smällar man får ta helt enkelt. Att åberopa Gud, även om det inte gällde släktskap nödvändigtvis, var ett populärt sätt att legitimera sin roll som regent. Några av er kanske är bekanta med termen kung av Guds nåde. Det innebär att kungen fått sin position på uppdrag av Gud själv. Och för en gudsfruktande bonde så är det svårt att ifrågasätta någon som är tillsatt av Gud själv. Ja, det är ingen slump att de första svenska kungarna träder in i historien kring Sveriges kristnande. Men det finns ytterligare en anledning till att den enkla bonden inte skulle våga att ifrågasätta någon som påstod sig vara kung. Ja, det syns inte lika tydligt idag, men uppe på berget bakom mig så låg det en gång i tiden en järnåldersborg. Och borgar och slott, det är ju någonting som vi ofta förknippar med kungligheter. Och det är inte en slump, utan det som borgen och slottet symboliserar är någonting som är väldigt, väldigt viktigt för en härskare. Nämligen våldsmonopolet. Vad är då ett våldsmonopol? Ja, det behöver inte nödvändigtvis handla om den som brukar mest våld, utan om den som har potential att utöva mest våld. Om så skulle behövas då alltså. Låt oss ta ett modernt exempel så kanske det blir lättare att förstå. I Sverige idag är det den svenska staten som besitter våldsmonopolet.
Detta monopol består av att det kontrollerar svensk militär och polis. Nu är det ju inte så att militären och polisen har uppgift att gå runt och slå på alla de ser på stan. Men det förväntas dock att utöva våld om order ges. Detta våld kan användas utåt för att försvara landet mot yttre hot, men det kan också användas mot den egna befolkningen. Två exempel på detta är skotten i Ådalen 1931, där militär öppnade eld mot svenska arbetare som demonstrerat mot strejkbrytare. Och Göteborgskravallerna 2001, där svensk polis gick mycket hårt åt de demonstranter som protesterade mot EU-toppmötet och George W. Bush. Ja, så våldsmonopolet är alltså tudelat. Å ena sidan så förutsätter det förmågan att beskydda, men också att kunna bestraffa. Och en härskare som inte upprätthåller våldsmonopolet riskerar faktiskt att bli avsatt. Vi ställde oss tidigare frågan vad som skiljer en kung och en hövding åt, eller en kung och en kejsare. Ja, när det gäller kejsare är svaret rätt enkelt. Ordet kommer från den romerska härskaren och salladskocken Julius Caesar. Så att kalla sig kejsare var alltså bara ett sätt att visa släktskap till det gamla romarriket och till Julius Caesar. En hövding däremot är någon som härskar över något som inte är lika väl organiserat och utvecklat som det vi talar om när vi pratar om en kung som härskar över ett rike eller en stat. Den geografiska omfattningen över vad en kung härskar över är alltså generellt mycket större än vad en hövding härskar över. Var den här gränsen går dock, det är svårt att precisera. Vad vi dock kan precisera är vad som menas med en välorganiserad stat. Här är två områden viktiga. Skatteinsamling och lag och ordning. För att styra en stat så behöver staten ha en god ekonomi och detta drivs av skatteintäkter. Därför måste kungen ha möjlighet att effektivt kunna ta upp skatt. Lag och ordning, det är en del av det kontraktet som ingås via våldsmonopolet. Följs inte de regler som staten sätter upp så finns det heller inget förtroende för nämnda stat. Låt oss nu sammanfatta vad det är som definierar en kung. En kung, det är någon som härskar över en stor och en väl fungerande stat. Det är också någon som kan hävda förbindelse till en tidigare erkänd auktoritet, då exempelvis en tidigare kung eller en högre makt. En kung är också någon som kan upprätthålla ett starkt och väl fungerande våldsmonopol. Det är nu som vi har kommit till den andra aspekten, där vi ska definiera landet Sverige. De gränser som Sverige har idag, det är en konsekvens utav freden i Fredrikshamn 1809. Det var på grund av denna fredsuppgörelse mellan Sverige och Ryssland som svenskarna fick ta farväl av sin östra rikshalva Finland. Efter 1809 så är Sveriges gränser alltså mer eller mindre konstanta. Är det då detta geografiska område som är det vi kallar för Sverige? För i så fall är Sveriges första kung anfadern till vårt nuvarande kungahus, Karl den 14 Johan av ätten Bernadotte. Ja, det finns inget land som haft sina gränser orörda sedan dess instiftande. Så för att definiera när Sverige har sin början kan vi använda samma parametrar som används idag för att legitimera ett land. Utrikespolitiska institutet menar att för att en stat ska förklaras som suverän, alltså med det menas att staten är självständig, så måste detta erkännas av omvärlden. För detta erkännande så krävs att staten har en fast befolkning, ett avgränsat territorium, diplomatiska förbindelser med omvärlden och en regering som är kapabel att kontrollera detta territorium. Och för den här sista delen så är våldsmonopolet som vi tidigare diskuterat ytterst, ytterst viktigt. Det finns två typer utav erkännanden. Det finns de facto och de jure. De facto, det är ett sorts tillsvidare godkännande. Det kan dras tillbaka om det krävs. Motsvarigheten, de jure, kan dock inte dras tillbaka. Lagt kort ligger, så att säga.
Tyvärr är det ju så att det sällan uppstår åsikter som alla världens länder är överens om. Så det finns flera självutnämnda stater som inte är erkända av alla länder i världen. Välkända exempel på detta är Taiwan och Palestina. Sedan finns det situationer som mellan Nord- och Sydkorea där båda helt enkelt vägrar att erkänna varandra. Mitt förslag på när vi kan se Sverige som de jure erkänt är år 1164, när Uppsala blir ett ärkebiskopssäte. Detta är ett officiellt erkännande av Europas för den här tidens absolut viktigaste institution, den katolska kyrkan. Kungen av Sverige beskrivs som kungen av Götar och Svear. Götaland och Svealand kanske ni känner igen från väderrapporten, men under tidig medeltid syftade till två administrativa områden som tvistade med varandra om makten. Processen som pågår i det som ska bli Sverige är att starkare och starkare våldsmonopol slås ihop till större och större enheter, fram tills att det slutligen trädde fram någon som ohotat kan påstå sig vara kung. En av de största utmaningarna för det som kallades kungar över det unga Sverige var att få dessa tidigare mindre enheter att bete sig som ett enat rike. Det är inte förrän år 1350 som Sverige genom sin dåvarande kung Magnus Eriksson får sin första rikstäckande landslag. Innan dess hade varje landskap sina egna lagar. Det är i Magnus Erikssons landslag som det exempelvis bestäms hur en kung ska tillsättas. Genom val. Eller ja, inte demokratiska val där folket röstar fram sin kung. Utan kungen skulle utses av ett råd bestående av adelsmän. Sverige blev ett valkungadöme. Det är inte förrän Gustav Vasa som Sverige blir ett arvskungadöme där titeln går i arv i familjen som den gör idag. Så sammanfattningsvis så finns det inget lätt och rakt svar på när vi kan prata om att där började Sverige. Men för denna lektions skull så kommer vi utgå från den här de jure definitionen år 1164. Då kommer vi slutligen att titta på den tredje och sista aspekten. Vad finns det för källmaterial som berättar något om dessa tidiga första svenska kungar? I den historiska vetenskapen skiljer vi på historisk tid och förhistorisk tid. Det som skiljer dem åt är att den förhistoriska tiden saknar skriftliga källor. Och detta är anledningen till att vi knappt vet om ett tiotal av de första kungarna på kungalängden överhuvudtaget existerat. Det är inte förrän Sverige på allvar träder in i den kristna gemenskapen på 1100-talet som vi börjar få skriftligt material. Och då endast på latin. Den äldsta bevarade skriften på svenska är ett fragment av den äldre Västgötalagen från omkring år 1225. Och visst har vi runstenarna, men det är oftast mycket knapphändiga med information. Den typiska runstenen låter ungefär så här. Halvdan for till Miklagård och slogs tills han dog. Denna sten restes av Ylva, hans mor. Runstenarna hade alltså ungefär samma funktion som klotter i offentliga toaletter. Vilka skriftliga källor hade vi då som berättar om Sveriges första århundraden? Som vi nämnde kom skriften till Sverige när det kristnades, så vi har några få andliga källor, såsom årsskrifter som skrevs i klostren. Dessa kunde notera viktiga händelser som hände även utanför klostret, såsom krig och pest. Men när det kommer till de världsliga källorna så ligger Sverige långt efter sina grannländer Danmark, Norge och Island. Så det är ett material som finns är skrivet med ett utifrån perspektiv från så kallade krönikörer, en sorts historieskrivare. En sådan krönikör var Adam av Bremen, en tysk man som levde någon gång under 1000-talet. Adam skrev en bok om hertigdömet Hamburgs historia, och i detta verk nämns även Skandinavien. Han har en väldigt god uppfattning om hur det förhåller sig i Danmark och södra Sverige. I alla fall hur det ser ut med antalet uppförda kyrkor. Men när vi närmar oss Uppsala, som Adam givetvis själv aldrig besökt, berättar han om hedniska och oerhört blodiga offerfester i tempel som ärade asagudarna. Historikerna är dock mycket tveksamma till detta påstående, främst av att det inte går att finna några rester av ett sådant tempel överhuvudtaget i trakten. Så vi bör ta Adams ord med en nypa salt.
Vad han dock berättar som är mycket intressant är att den svenska kungens inflytande är mycket svagt och han behöver tillfråga sitt råd för att få några beslut genomförda. Resten av källorna kommer från våra grannländer. I Danmark finns en krönikör med det snitsiga namnet Saxo som levde under senare hälften av 1100-talet och skrev Gesta Danorum, danernas bedrifter. Från Island fick vi av Snorre Sturlason de norska kungasagorna Heimskringla. Båda texter kom till någon gång under det tidiga 1200-talet. Anledningen till att vi har historiska krönikor från andra nordiska länder än Sverige är för att Sverige i jämförelse är en mycket yngre stat. Dessutom så interagerar det i en större grad med resten av Europa, i synnerhet Danmark. Eftersom danska och norska vikingar valde att erövra områden i England och norra Frankrike blev det även en viktig del av dessa länders historia. Svenska vikingar for istället österut mot områden utan lika etablerade stater som frankernas och engelsmännen. Ett exempel på hur mycket mer involverade Danmark och Norge var i europeisk politik är Knut den Store, barnbarn till Harald Blåtand, Bluetoothens uppfinnare, som under början av 1000-talet inte bara var kung av Danmark och Norge, utan även England fram till sin död år 1035. Är man intresserad av den här perioden av Nordens historia pågår just nu en prisad mangaserie av Makoto Yokimura, Vinlandssaga, där Knut den Store är en prominent karaktär. Serien fokuserar inte bara på de stora slagen och politiken utan även på tidens jordbruk, handel och träldomssystem. Yokimura ger en väl porträtterad och en nyanserad bild av ett Skandinavien som börjar lägga vikingahjälmen på hyllan. För det som föredrar tv-formatet finns även en animerad adaption. Så sammanfattningsvis så finns det faktiskt några källor som hade kunnat styrka att det har funnits svenska kungar från och med Erik Segersäll under slutet av 900-talet ungefär. Problemet är ju bara att dessa källor är på tok för bristfälliga för att vi ska kunna dra några konkreta slutsatser ifrån det källmaterial som finns. Det är ju så att Sverige inte får någon egen krönika förrän så sent som 1319, då med Erikskrönikan. Så vem var nu Sveriges första kung? Innan jag besvarar den frågan så kommer jag att presentera fem olika kandidater för er. Och de fem kandidaterna kommer vi pröva mot de kriterier vi hittar för vad det är att vara en kung. Vi kommer alltså titta på om de har någon förbindelse till en tidigare erkänd auktoritet. Om de kan upprätthålla ett fungerande våldsmonopol. Och slutligen om de härskar över en tillräckligt stor och välorganiserad stat. Låt oss gå kronologiskt. Vi nämnde nyss Erik Segersäll och vi väljer honom som vår första kandidat för han ofta presenteras som Sveriges första kung. Han presenteras faktiskt så av ingen mindre än det svenska kungahuset själva. Det är svårt att fastställa om Segersäll har någon förbindelse med en tidigare erkänd auktoritet och källorna går isär. De isländska sagorna menar att han skulle vara son till en kung Björn, men detta är ytterst tvivelaktigt då Björn skulle varit kung i Birka på 830-talet då missionären Ansgar besökte Sverige, medan Erik levde mer än 100 år senare. Källorna går också isär gällande vem Erik gifte sig med. De isländska sagorna och gästarna Norum menar att han gifte sig med en Sigrid Storråda, dotter till en storman i Västra Götaland. Detta kan möjligtvis varit ett taktiskt giftermål för att knyta samman Götaland och Svealand. Adam av Bremen däremot menar istället att han gifte sig med en syster till kungen av Polen, en auktoritet om någon. Hur ser Erik Segersälls våldsmonopol ut? Adam av Bremen menar på att Erik skulle tillsammans med sin svåger, Polens kung, krigat mot Danmark. Vilket tyder på något sorts våldsmonopol. Men tyvärr är historikerna ytterst tveksamma till att detta krig funnits då inga konkreta lämningar har hittats. Härskar Erik Segersäll över en stor och välorganiserad stat då? Ja, om vi utgår från det vi lärt oss om vad som definierar Sverige så är Sverige inte de jure erkänd stat förrän år 1164. Vilket diskvalificerar Erik på denna fråga eftersom han levde kring 900-talet. Så sammanfattningsvis så är källorna på tok för knapphändiga och på tok för motsägelsefulla för att vi ska kunna dra någon konkret slutsats kring om Erik Segersäll var den första svenska kungen.
kungen. Vår nästa kandidat är Olof Skötkonung, son till Erik Segersäll. Olof är en intressant kandidat ur två perspektiv. Han är dels den första kung som lät döpa sig och förblev kristen under hela sitt liv. Och han är dels den första kung som lät prägla svenska mynt. Men mer om detta senare. Som vi nämnde så lät Olof Skötkonung döpa sig, vilket utan tvekan kan ses som en förbindelse till en auktoritet. Kungar vill gärna påstå att det är utsedda av Gud själv, med den underförstådda idén att ingen skulle våga ifrågasätta Gud. Angående våldsmonopolet så ska Olof ha krigat mot både Norge och Danmark. Kriget med Danmark ska slutet med en fred där Olof gifter bort sin mamma med kungen av Danmark. Det finns även teorier om att Olof ska ha följt den danska kungen till ett krig i England. I engelska källor nämns en kung Anlaf som möjligtvis skulle kunna syfta till Olof. Dock var inte Olofs våldsmonopol så effektivt att han kunde hindra att bli avsatt i Sveriges östra del och var endast kung av Västergötland mot slutet av sin regeringstid. Ja, Olof har ju lite samma problem som sin far Erik, att han regerar över någonting som vi inte med säkerhet kan säga är Sverige riktigt än. Det är lite för tidigt för det. Men som vi nämnde innan så är Olof den första kung att prägla sitt eget mynt. Och det är väldigt spännande. För att en valuta ska ha något som helst värde så krävs att det finns ett förtroende bakom. Vilket tyder på att det ändå fanns någon sorts välfungerande organisation som Olof hade. Det skulle till och med kunna vara så att namnet Skötkonung syftade till just att han var den kung som präglade mynten. Så sammanfattningsvis så har Olof lite mer som talar för honom än hans far Erik har. Men han verkar inte kunnat upprätthålla ett tillräckligt starkt våldsmonopol och vi kan heller inte med säkerhet säga med i vilken utsträckning hans mynt användes. Magnus Birgersson, eller som vi omnämner honom i historieböckerna, Magnus Ladulås, regerar mellan åren 1275 och 1290. Vi har nu kommit så långt fram i tiden att källorna kan ge oss säkra uppgifter om viktiga uppgifter såsom när en kung är född och mellan vilka år han regerar. Anledningen till att Magnus är en kandidat till att vara Sveriges första kung kommer just av epitetet Ladulås. Men mer om detta snart. Först ska vi granska Magnus förbindelse till auktoritet. Magnus tar flera viktiga inrikespolitiska beslut som lade grunden till att Sverige blev ett ståndssamhälle. Stånd refererar till ett äldre sorts klassamhälle. I Sverige under medeltiden hade vi 4 stånd. Präster, adel, borgare och bönder. Magnus beviljar år 1276 stora omfattande privilegier till kyrkan. Konsekvenser av ett löfte han ingick för att kyrkan skulle stötta hans rätt i tronen. Detta var nödvändigt då Magnus I, Bjälboätten, var ung och ännu inte starkt nog etablerad. Dessutom tog Magnus makten genom att utmanövrera sin egen bror, den sittande kungen Valdemar. Magnus måste därför säkra stöd bland de andra svenska auktoriteterna, däribland kyrkan. År 1280 ingår han även ett avtal med Sveriges stormän, Alsnö stadga. Stadgan befäster att en ny ordning i relationen mellan kungen och det som ska komma att bli det ståndet vi kallar för adeln ska gälla. Det är genom dessa inrikespolitiska beslut som stånden sakta men säkert reser sig till att bli ett faktum i svensk politik. Alsnö stadga innehåller flera viktiga politiska bestämmelser för att effektivisera och organisera Sverige. En sådan bestämmelse är rusttjänstplikten. Det gick ut på att om man hade råd att ställa en fullt utrustad riddare till förfogande till kungens armé så slapp man betala skatt. Benämningen på denna grupp är frälse. Detta innebar att kungen fick en starkare och mer professionell armé, vilket i sin tur stärkte kungens våldsmonopol. I Alsnö stadga finner vi också något som skulle kunna ses som prototypen till en landslag. Våldgästningen, att storherrar klev in hos vanliga bönder och tog för sig av det som gården hade att erbjuda utan att göra rätt för sig, var ett stort problem i Sverige under denna tid.
Magnus satte helt enkelt stopp för detta. Vi skulle kunna säga att Magnus satte ett lås på böndernas lada. En annan viktig administrativ reform som sker under Magnus styre är organiseringen av Sverige i olika slottslän. Runt om i Sverige byggs det upp slott och borgar som agerar som en sambandscentral för olika militära insatser. Och viktigast av allt, skatteinsamling. Magnus Ladulås tar alltså flera viktiga inrikespolitiska beslut som agerar till att strukturera och organisera Sverige till en väl fungerande stat. Magnus Eriksson har vi redan nämnt som instiftaren av den första landslagen år 1350. Vilket förstås talar mycket för honom, men låt oss inte gå händelserna i förväg. Vilka förbindelser till tidigare auktoritet har Magnus? Den lille Magnus var barnbarn till både kungen av Norge på sin mors sida och kungen av Sverige på sin fars sida. Vilket innebär att han definitivt har förbindelse till tidigare auktoriteter. Att jag säger den lille Magnus är för att han blir kung av både Sverige och Norge vid 3 års ålder. Fram tills han blev myndig omkring 16 års ålder styrdes landet av en förmyndarregering med hans mor Ingeborg i spetsen. Hur såg då Magnus våldsmonopol ut? Ja, låt oss betrakta 2 aspekter. Å ena sidan är Magnus Eriksson den kung som har suttit allra längst på den svenska tronen näst efter vår nuvarande kung. Magnus satt nästan 45 år på tronen, vilket är en oerhört imponerande bedrift. Trots det så har Magnus haft problem att försvara både sig själv och landet Sverige. Den danske kungen Valdemar kunde härja i både Skåne och Gotland. Och mot slutet av 1350-talet tvingas Magnus dela landet med sin son på grund av ett uppror. Stackars Magnus fick dessutom sin beskärda del utskällningar från den heliga Birgitta. Birgitta var i likhet med mellanstadiepojkar från tidigt 2000-tal snabb med att förklara sina meningsmotståndare för homosexuella. Till Magnus försvar så ska det sägas att han fick arbeta i motvind. Magnus Erikssons regeringstid låg samtidigt som då digerdöden härjade som allra värst i Sverige. Det är svårare att försvara ett land som svälter och dör i aldrig tidigare skådat slag. Han lyckas trots allt styra Sverige med större organisatorisk omfattning än vad vi tidigare sett i svensk historia. Införandet av landslagen 1350 är ett stort steg mot Sverige som en samlad enhet. Så sammanfattningsvis så har Magnus Eriksson mycket som talar för, men också mycket som talar emot, och då särskilt våldsmonopolet. Frågan är dock bara om det handlar om att han haft otur med de kort han har fått på hand, eller om det kommer sig av ren och skär inkompetens. Gustav Vasa kallas ofta för landsfadern, och det är inte utan anledning han gör det. Flera av de politiska beslut som Vasa tar lägger grunden till att Sverige på allvar spelar en inflytelserik roll i europeisk storpolitik under det som senare kommer att kallas Sveriges stormaktstid. Men än är det några generationer innan vi kan tala om svensk stormaktstid. När Gustav Vasa tar till tronen efter att ha störtat den danske kung Christian har han mycket arbete framför sig. De 2 största projekten är dels att bygga upp ett självständigt Sverige utanför Kalmarunionen, som med hans maktövertagande slutgiltigt är skjutet i sank. Och dels är det att legitimera den nygrundade Vasaätten. Vasarnas desperata kamp för legitimitet kan vi se i Vasasönernas regentnummer. Har ni någonsin funderat på varför Erik den 14 heter just den 14? Eller Karl den 9? Ja, tittar vi på kungalängden kan vi på vår höjd ge honom 6 stycken tidigare Erik. Men var har vi då de andra 8? Svaret beror på att Erik och Karl valde dessa nummer på basis av något vi skulle kunna kalla ren fanfiction. Under 1500-talet författar ärkebiskopen av Uppsala, Johannes Magnus, en konungakrönika över Sveriges kungar. Där han drog det mesta av sin fakta rakt ur den egna tjocktarmen. Men eftersom Vasarna kunde använda krönikan för att legitimera sin egna ätt så var de inte sena att använda den. Trots att Johannes Magnus egentligen var en stor kritiker av Vasaätten.
Få svenska kungar har med så stor effektivitet använt sitt våldsmonopol mot den egna befolkningen som Gustav Vasa. Vasa var lika hänsynslös mot bonduppror som han var mot sina egna tänder. Under undersökningar av Gustav Vasas skelett har man kunnat konstatera att mannen knappt hade några tänder kvar i sin underkäke. Under sin regeringstid slår Gustav ner 3 stora uppror och flera mindre. Mest kända av dessa tog det vara Dackefejden och Klockareupproret. Förutom att vara bra på att ha ihjäl sina egna bönder så lyckas Gustav Vasa väl med att stärka statens makt. Genom reformationen som gjorde Sverige till ett protestantiskt land tog han tillbaks både makt och mark från kyrkan. Men ett av de viktigaste besluten som han tog var att översätta Bibeln till svenska. Och i och med detta kunde det svenska språket få en starkare ställning i landet jämt emot latinet. Det är också Vasa som är först med att kalla till en riksdag där alla 4 ständer var representerade. Ja, så sammanfattningsvis så var Gustav Vasa någon som ständigt kämpade med att legitimera sig själv och sin framtida ätt. Men han var heller inte rädd att använda det våldsmonopol han hade för att hävda sin makt och slå ner uppror. Dessutom så tog han flera viktiga inrikespolitiska beslut för att stärka Sverige och den svenska staten som en administrativ enhet. Det är nu hög tid att utse Sveriges första kung. Den första kungen över konungariket Sverige är Magnus Ladulås. Varför Magnus? Jo, kung Magnus Ladulås är den första svenska kung vi kan säga faktiskt härskar över ett konungarike. Han har visat att han kan ta viktiga och rikstäckande beslut genom Asnö stadga. Han moderniserade den svenska armén för att mer likna övriga Europas. Och han visar också att han kan ta lagliknande beslut som gäller över hela landet. Dessutom så har vi indelningen av Sverige i olika slottslän, vilket är en viktig administrativ åtgärd och underlättar förmågan att plocka upp skatt, vilket är så viktigt för en kung. Vi har dessutom bättre källor som berättar om kung Magnus och vad han åstadkom under sin regeringstid. Och slutligen så befinner vi oss också i den senare delen av 1200-talet då Sverige nu är en etablerad aktör i det politiska Europa under medeltiden. Nu är det dock inte precis det här jag vill att ni ska ta med er av den här lektionen. Utan vi har snarare använt oss av frågan vem var Sveriges första kung som ett exempel på hur historiska frågeställningar sällan har ett rakt enkelt svar. Det går att föra olika argument för att exempelvis Olof Skötkonung är vår första svenska kung, eller Gustav Vasa för den delen. Så ta gärna och pröva andra kungar och se hur det står sig mot de parametrar vi har satt upp. Jag hade gärna sett någon som övertygat mig om att Inge den äldre är Sveriges första kung. Vi har också lärt oss en del om vilket källmaterial som finns och vad detta material kan berätta för oss om Sveriges första tid. Det är dessutom viktigt att inte fastna i ett aktörsperspektiv när vi pratar så mycket om kungligheter. Men det menas att historiska skeenden drivs enbart av enskilda individer istället för större strukturer. Kungarna här har behövt samarbeta med andra inflytelserika krafter, såsom adel och kyrkan, för att få sin vilja igenom. Och bredvid kungarna har det förstås stått drottningar som ofta haft minst lika viktiga och ibland viktigare roller att spela i sin samtid. Men dessa förtjänar sin egen lektion, så nu säger vi tack för idag, slut för idag. Mitt namn det är Magnus av Birgerssons ett. Jag ska nu berätta om det som har skett på tronen där jag suttit ut i 15 år. Fram till en gravsten där namnet mitt står. Min far Birger Jarl, han fordrar respekt. Ja, han lade grunden till en helt ny släkt. Men jag undrar var han känt inför brödernas skräck.
allt som jag ville var hans rikes vän. Med kyrkans sigill fick jag kungamakt, men jag fick betala för denna pakt. Det tog sin betalning, ja det fordrar sin skuld. Ty makten den kostar både silver och guld. Vaxet det stämplas ut i alsnöhus. Herrmen förvandlas av droppande ljus. Ni blir ett frälse genom vårat kontrakt. Allt som jag ber om är riddaremakt. Men tro nu inte jag glömt bönders slit. Det ni bespottar med er våldsgästningsrit. Låt det nu bli känt att deras portar beslås. Så sant som mitt namn, det är Ladulås.